Tja, det är fredag idag. Jag vill lägga ut. Jag tänkte pröva utan glasögon för en gångs skull. Idag ser det ut så här. Det är fejklat. Testa ut glasögonen idag. Ja, det är som vanligt på morgonen i alla fall. Jag jobbar som vanligt idag. Sen har jag gått med Veronica efter jobbet. Så efter det var tiden gick så fort, kan man säga. Så jag hackade några grönsaker för middagen. Då fick jag pizza idag som middag idag. Hemmagjord pizza idag. Faktiskt. Så efter maten gjorde jag inte mycket faktiskt. Det är bara att jag var så himla trött. Kolla telefon först i alla fall. Under middag så såg jag lite Rise of Teenage. Jag såg någonting åt mat. Rise of Teenage Mutant Ninja Turtles såg jag då en stund. Så efter det låg jag typ i sängen och kollade telefon en stund. Men till slut, jag var så trött. Jag var så trött efter pizza. Så jag låg i sängen och bara kollade telefon. Så var jag så himla trött. Och sen såg jag telefonen lite mer, sen fick det för imorgon. Jag tänkte match imorgon mot bortaplan imorgon. Den borta matchen imorgon mot Brynäs. Så jag ska också spela borta match mot Brynäs imorgon. 15:15. Så min flickvän kommer hit och hon tar med sig middag. Så ska jag se hockey tillsammans imorgon. Tänkte jag. Sen är det lite ovisst. Jag vet inte vad jag ska göra sen efter hon har sett hockey och äta. Vi får se. Så ingen har bestämt för imorgon kväll. I alla fall. Det är bara det att ingenting är bestämt. I alla fall. Ikväll vet jag inte vad jag ska göra. Jag lägger ut först. I alla fall. Det kan hända att jag ska duscha också ikväll. Faktiskt efter jag har lagt ut. Duschade igår så. Jag ska smart göra det ändå. Så efter jag lagt ut ska jag duscha. Hade jag tänkt. Ja, ni vet idag jag var ett tag också. Jag har sett varenda kväll. Jag är även ikväll också. Första fredagsfinalen ikväll. Jag tänkte bara se den hemma. Ja. Sen får vi se hur det blir. Det kanske blir på fredagar med nu. Kanske. Då är det ingenting på veckan med. Det är bara det som är grejen. Ja. Vi får se vad jag är efter duschen. Vet jag inte. Jo, kanske ska jag läsa på om hockeyn bara. Ja, jag bara tänkte ikväll bara. Som om hockeyn tills imorgon. Och om förra matchen lite grann.
efter matchen, före matchen i alla fall. Det kan hända ska jag ikväll i alla fall. Planen för ikväll fick ni veta nu. Och imorgon liksom jag ska sova ut imorgon. I alla fall lördag imorgon. Det är helgen. Så jag ska bada imorgon bitti i alla fall. Jag vet att en sak till. Det kommer regna hela natten nu. Ja, det kommer regna hela natten nu i alla fall. Ikväll. Jag ska bada imorgon bitti. Det är som vanligt. I alla fall. Jag kanske efter så matchen tidig imorgon. 15:15 så. Det kan hända att hon kommer lite före. Tur att jag lägger ut på YouTube nu istället. Jag vet att jag ska skriva planer för ikväll, planer för imorgon. Nej. Planer för ikväll och planer för helgen. Det kan jag skriva i alla fall. Blir det. Ska jag lägga ut på söndag. Blir det då. Ja, sen får vi se hur det blir senare. Jag ska lägga ut sen. Ja. Sen börjar det ikväll, så får vi se. Jag har inte bestämt för helgen heller imorgon. Det är lite... Ja. Jag vet inte hur jag tänkte tills imorgon bara. En del av mig vill på bio, men sen det andra är jag tveksam. Det är beslutsångest. Ja, jag längtar inte direkt till nästa, men... Ja, men får jag hitta på något annat. Det kan bli dubbelbio. Kanske dubbelbio nästa helg. Prova filmen på samma gång. Kanske på olika kvällar. Kanske mitt på dagen. Kanske på kvällar. Vi får se. Kanske blir det så. Om inte det blir imorgon. Kan det bli så. Det är inte bestämt än om det är så. Det är bara mina tankar. Jag också har råd. Det är det. Så tror jag om jag sparar lite mer. Ja. Det är bara det just nu. I alla fall sen ska jag ut på söndag. Jag vill bara vila mig ikväll och vila mig i helgen. Var uppe och så. Jag var uppe och så ute med och så. Ja, det är bara det som är prioriteringen. Jag vet inte, det känns som att jag bollar med mig själv lite grejer. Jag pratar mycket med mig själv ett tag och undrar hur jag ska lägga upp helgen och nästa helg får vi se. Jag har inte spelat med... Egentligen har jag typ 2 låtar, men jag vill... egentligen 2 låtar, men jag vet inte, jag ska göra musik idag eller inte. Eller framåt till nästa, eller kanske blir det istället för helgen kanske. Det är ut åt det hållet. Det är det jag hade tänkt. Jag är nästa helg istället.
musik då nästa helg istället för nu i helgen. I alla fall. Det är lite sådär nästa helg faktiskt. Ja. Jag börjar prata med flickvännen lite mer om det. Det är bara. Jo. Jag måste faktiskt en sak göra nästa helg i alla fall. Typ det här. Påminna mig själv. En sak måste jag nästan stöka heller i alla fall. Det är att påminna mig själv och älska mig ändå. Vad som är bort från mig. Det är bara det jag tänkte säga i alla fall. Det är det jag måste göra sen jag. Sen måste man ha typ av musik nästa helg i alla fall. Ja, musik då blir kanoners och vi får se räkna upp många dagar ska jag lägga upp på YouTube också tänkte jag just nu. Idag filmar jag. Idag är det fredag. Så nästa gång på söndag. Det blir inte måndag. På tisdag ska jag kanske vara ute och gå promenad då. Tänkte jag kanske gå till min flickvän på tisdag, men då kan jag filma samtidigt där. Tisdag, det blir inte onsdag, det blir kanske torsdag samma sak. Kan hända. Torsdag blir inte fredag. Nästa lördag ska jag filma. Där kom det. Så nästa lördag kanske ska lägga ut. Det blir bra att ha lite musik och YouTube nästa helg. Det blir jättebra. Tumma upp gärna för det. Jag vill gärna ha mer tummen upp. Och mer tummen upp. Skicka kärlek till mig nästa helg när jag har det jobbigt. Då. Ja. Jag har nästan inget mer att säga nästan. Det tar tid och jag duschar lite bara. Jag tänkte vara klar. Duscha vara klar sen. Innan vi då där kväll. Får vi se. Ja. Jag sa att man ska personal lite grann om. Jag tror jag träffar Emma ikväll i alla fall, vet jag i alla fall, men Mats har så ikväll vet jag, men jag har inte träffat David. Det var det. Jag tänkte på en grej som jag måste prata ut med någon av dem. I alla fall. Ja, det är om en grej som jag tänkt på i veckan tills nu i helgen. Får se hur det passar. Ja, jag bara kolla på lite regler bara. Det är det som jag ringer med. Ja, jag har lite funderat. Jag måste prata med personalen bara. Jag har typ ingen mer som har trött och sägget sen igen. Mycket geggigt. Gud, jag hittar ingenting att prata om. Det är fredag. Jag tänkte någon gång ska jag samla ihop lite. Jag vet inte om jag hinner det på söndag, men kanske nästa helg ska jag prata musik. Kanske vi blir då. Ja, nu vet jag ska jag på fredag. Fixa lite fakta kanske. För att prata lite musik då istället kan det bli. Fixa lite fakta tänkte jag någonting. Så nästa helg pratar jag musik. Jag har tänkt i alla fall. Fixa viss musik och så.
Det kan hända. I alla fall. Ja, jag tror inget mer att säga i alla fall. Just nu. Man får bort mina tankar sen. Det är bara viloläge. Ja. Det händer inte mycket hos mig. Det är bara ett år jag tänkte se och vila upp med. Jag får se vad jag är ikväll. I alla fall någon film eller någonting sånt ikväll. I alla fall inte jag brukar ha på veckan i alla fall. Jag såg klart historia i morse. I alla fall så är det något nytt därifrån sen. Jag får se det ikväll. I alla fall. Någonting ska jag se. I alla fall. Ja. Det finns inget mer att prata om. Just nu jag hittar ingen content nästan. Ja men. Kanske bäst vi ses på söndag. För jag är typ helt slut i hjärnan just nu. Ja, det blir så. Lika bra. Då syns vi på söndag. Jag vet inte när, hur och när. Vi får se när det är. Jag är lite talig man för tillfället. Ja, kanske mitt på dagen efter man pratar med flickvän efter 15. I alla fall, det kan hända. I alla fall. På kvällen hade jag på söndag så jag bowlingen. Det är bara det. Men vi inte senare. Inte så bra. Ja men. Kanske. Ursäkta lite. Ja, jag är bara fundersam just nu. Jag måste dit ut bara. Jag före måste duscha. Jag måste göra klart lite grejer ikväll då. Självklart. Ja, jag har inget mer att säga. Jag kanske blir mer att säga på söndag. Vi får se hur jag gör då. Jag vet inte när det var och hur. Jag säger bara så. Då syns vi på söndag. Jag inte säger tack och hej. Men, ja men. Sköt om mig i helgen. Vila. Ta hand om mig i helgen. Det är helg nu så ta hand om mig i helgen. Sköt om mig. Då syns vi på söndag. Ta hand om mig. Sov ut. Jag var det väl. Sköt om mig. Då syns vi sen på söndag. Då säger så är alla. Jag säger så är alla. Jag säger så är alla. Då syns vi på söndag. Det är lugnt. Ja, jag har ingen mer att berätta om just. Jag är helt borta i huvudet. Ja. Så är alla. Då syns vi på söndag. Jag är som är helt slut idag. Jag behöver bara vila. Jag gör så. Jag orkar inte tänka heller. Så är alla. Så är alla. Då syns vi på söndag. Hej.